Här kan du se på min blogg. Är det inte kul, ta dig en grogg. Aj, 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 aj. Han har till en goda vän för dig, då finns det gott om ormar. Kondomer som vill dig väl, även om du tycker att du går i tommar. Någon barn som vill stänka dig, sätta bort min vänligt tjommar. Ju mera de spottar på mig, desto snabbare kommer jag att blomma. Sudda, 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 sudda bort dem. Med tycker att det finns alldeles för gott om. Sudda, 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 sudda bort dem som. Vem är det du vill med dig, vem är det om? Du ser honom det ända från start. Över mig ser vi honom helt annanstart. Och det visar sig snart att det dödmaste hjärtat har helt annanstart. Du ser där borta var tungligare. Jag vill veta vad han är lite tungligare. Du ser som jag känner mig ända från att det är stämt. Nu är det slumligare. Nu jobbar jag med mig när jag känner tala in. Men jag ska förstå att det är sin hatt hela tid. Men jag ska förstå att det är sin hatt hela tid. Nu vet du vad någon, jag ser dig och du har sin goda vän för dig. Så du gott om ormar, och de som vill dig väl, även om du är någon vill komma. Men när dig den röd mindad och tjommar, du vill jag dumsta bara på mig, det är nog hur jag kommer att blomma. Tack för att du tittade på videoklippet. Glöm inte att lämna en kommentar och tumma upp den här videon. Om du inte redan gör det, prenumerera på Jim och bli en